pocket. Skjule og blakke bag. Okay. Kom her, Kasper! Plock up! Yes! Bilen dit och stopp. Inte se. Inget passvart spel. Framåt. Kasta med. Jump. Head up. Kasta in. Det är perfekt. Ja, bra. Jag måste kolla på er!
kid. Come on, come on, come on. Kasper, Emil! Jag ser dig, du har det i livet! Det är jättebra! Det är jättebra! Och, hej! Kasper, Emil!
rörelse på mitt tempo. Läs vad du har, läs vad du har, läs vad du har, läs, läs. Kasta! Det är bra! Ut ur hörnet!
Yeah.
8. Jag vet att de slutar som går. Men vinn en hård.
Thank you.
the ball. Grab, grab. Screen up the screen, up the screen. Åtta. Hitta direkt, hitta direkt. Ali, Ali, vi finns kasta med den. Vi finns kasta med den. Här, vi har hittat med den. Hej, hej, Emil. Nej, det är offensivt. Okej, okej. Kom igen, kom igen. Ali, kom igen. Han har problem så kan han få veta vad han ska sända. Hälsa honom. Ålund, hälsa honom.